Då ska vi ta oss an skadeståndsbestämmelser lite grann och ska återigen säga att det här är lite förenklat och inte en heltäckande bild. Skadeståndsskyldighet uppstår ju på grund av, kan ju uppstå på grund av olika saker. Skadeståndsskyldighet kan ju uppstå på grund av att jag tar sönder någonting som tillhör någon annan. Säg att jag åker till min arbetsplats nu, bara för att det ska på något sätt gå att koppla till arbetsrätten här. Och så kastar jag en sten genom en fönsterruta. Då blir jag ju skadeståndsskyldig för att täcka upp vad det kostar för arbetsgivaren att sätta upp en ny fönsterruta. Men det blir jag ju om jag åker till någon annans arbetsplats också, eller till ICA eller vad som helst. Så att det har liksom inte att göra med mitt anställningsförhållande. Det vi ska titta på här nu, det är under vilka förutsättningar kan en part i ett anställningsförhållande bli skadeståndsskyldig på grund av att man gör någonting inom ramen för anställningsförhållandet. Inom skadeståndsrätten så pratar man om inom respektive utom obligatoriska skadestånd. Och det här skulle i så fall vara ett sådär inom obligatoriskt skadestånd. Alltså ett skadestånd som blir aktuellt på grund av att det finns ett avtal mellan två parter om någonting. Det var en liten kuriosa. De två begreppen kanske ni inte behöver kunna nu, utan det är någonting som tillhör skadeståndsrätten istället, egentligen. Bestämmelserna om skadestånd finns i 38, framförallt i 38 och 39 paragraferna i de två jag kommer prata om här. Och mest blir det faktiskt i form av citat från lagtexten, så jag ska prata lite utifrån. Enligt 38 paragrafens första stycke så är det så att en arbetsgivare som bryter mot lag om anställningsskydd, och då också indirekt ju faktiskt, så skulle det kunna bli så att man bryter mot ett kollektivavtal, för att lag om anställningsskydd medger ju att man kan ingå kollektivavtal som begränsar lag om anställningsskydd på olika sätt. Men ja, arbetsgivaren bryter på något sätt mot de här bestämmelserna. Då ska man inte bara betala det som man såklart ska betala, det vill säga lön och anställningsförmåner och sådana saker, utan man ska också betala ersättning för skada. Och där har vi själva definitionen av ett skadestånd. Skadestånd är ersättning för en uppkommen skada. Det är inget straff eller så, utan det är för att kompensera en annan för att den lider skada på grund av mitt beteende. I det här fallet på grund av arbetsgivarens beteende då. Så arbetsgivarens skadeståndsskyldighet är ganska bred här. Det träffar liksom många situationer i lagen. När det kommer till arbetstagarens skadeståndsskyldighet i relation till arbetsgivaren så är det framförallt kopplat till att om det är så att jag säger upp mig och sen så struntar jag i att komma till jobbet och fullgöra min uppsägningstid, då blir jag skadeståndsskyldig. Sen kan jag såklart bli skadeståndsskyldig till arbetsgivaren på grund av andra faktorer, att jag till exempel vandaliserar saker på jobbet. Men då har inte det egentligen att göra med min anställning, utan då har det ju att göra med att jag har orsakat en skada. Kan jag vara vem som helst och mot vem som helst. 11 paragrafen har vi pratat om kopplat till det här med uppsägningstid då ju. Det finns två typer av skadestånd. Det finns ett ekonomiskt och så finns det ett ideellt eller allmänt skadestånd. Och båda de här två är aktuella när det gäller skadestånd enligt arbetsrätten då. Och där framgår andra stycket. Skadestånd enligt första stycket här uppe då kan avse både ersättning för den förlust som uppkommer för arbetstagaren framförallt, eller för arbetsgivaren. Och det är det här ekonomiska skadeståndet. Alltså jag förlorar pengar på grund av att jag blir uppsagd. Jag har inte fått någon lön, så att då har jag förlorat pengar. Då ska jag få kompenseras för det. Och det ska jag ju få som en lön. Men jag kanske har förlorat mer pengar på grund av det här. Det har fått följdeffekter som har gjort att jag har förlorat ännu mer pengar. Då ska jag kompenseras för det också genom ett skadestånd då. Men det kan också vara så att om min arbetsgivare till exempel säger upp mig på ett sätt som inte är förenligt med lag om anställningsskydd, då kan jag ju bli, man kallar det för en kränkning då. Alltså, nu upplever jag ju att nu har min arbetsgivare kränkt mina rättigheter här. Och då ska jag få skadestånd också för den kränkningen. Och det är det här ideella eller allmänna skadeståndet. Så dels så ska jag kompenseras ekonomiskt för den ekonomiska förlust jag har gjort. Och dels så ska jag kompenseras för att jag faktiskt har blivit kränkt. En kränkningsersättning. Mm.
här står inte hur stort det här skadeståndet ska vara, men då kan man delvis tillämpa allmänna skadeståndsrättsliga principer om att skadeståndet ska kompensera för skadan, och sen när det gäller kränkningar så finns det ibland olika så här schabloner, tabeller där man kan räkna ut vad det innebär, vad man ska få. Det finns också en koppling till 39 paragrafen som jag ska ta här. I 38 paragrafen så står det att man kan inte utdöma ett högre skadestånd än det som man beräknar fram via 39 paragrafen. Det får bli lite kuriosa. Men vi tar 39 paragrafen för den är väldigt spännande och viktig. Som jag har varit inne på tidigare så är det så här att om jag blir uppsagd av min arbetsgivare på ett sätt som inte är förenligt med lag om anställningsskydd, det vill säga min arbetsgivare säger upp mig utan att ha sakliga skäl för det, då kan jag ju tvista om det, så kommer domstol kanske fram till att jag hade rätt, alltså att arbetsgivaren har sagt upp mig på ett sätt som inte är förenligt med sakliga skäl. Då kan däremot, och det har jag sagt tidigare, då kan inte arbetsgivaren tvingas att ta tillbaks mig som anställd. Utan arbetsgivaren kan stå fast vid att nej, jag vill inte ha Daniel på jobbet. Men då får man betala skadestånd. Så då kan man säga att det blir som att man köper ut den anställda. Och de bestämmelserna finns då i 39 paragrafen. Och de har jag inte infört här för att jag tänker att de får man läsa sig till vid behov. För här kan man då räkna ut hur mycket man ska få. Man ska få 16 månadslöner om man har arbetat mindre än 5 år. 24 månadslöner vid minst 5 år men mindre än 10 års anställningstid. Och 32 månadslöner vid minst 10 års anställningstid. Det kan alltså bli ganska dyrt för en arbetsgivare att köpa ut en anställd. Möjligt att köpa ut en anställd, men det kostar ganska mycket pengar, framförallt om man har varit anställd länge. Ni behöver inte lära er de här utan till hur långa de är, utan skulle du ställa sig för en situation där du behöver komma fram till hur mycket skadestånd som ska utbetalas på grund av att en arbetsgivare vägrar återanställa mig, trots att domstol säger att jag faktiskt har rätt att återanställas på grund av att uppsägningen inte var grundad på sakliga skäl. Ta dig då till 39 paragrafen så kan du läsa innantill, jämför de förutsättningar som finns i till exempel caset som du har fått av mig med lagens bestämmelser. Och så. Det var faktiskt, tror jag, vad jag har just nu kopplat till lag om anställningsskydd. Så vi får se om det kommer in någon meddel. Annars så tackar jag för att du har lyssnat.